Ska man så frön, så nu låter det som att jag vet det här. Det vet jag inte, jag har läst mig till det. Då ska man göra det nu. Ja, men du visste ju inte, sa du. Nej, men jag har ju läst mig till det. Jag tror, ja, precis. Var detta ett korrekt påstående? Är det dags att så nu? Ja, lite tidigt. Det beror på vad. Ja. Då man ska, alltså ska man så ut i naturen, då är det för tidigt. Ja. Mm. Ja, det då ska man antingen göra det på hösten innan. Mm. Men ska man så saker som man ska ha växthus eller drivbänkar eller under glas. Sådär, då, så som du gör? Ja, jag är bättre på det än ängar och sådär. Då ska man... Då började det nästan dra ihop sig. Då skulle jag säga mitten av februari faktiskt. Vissa det var saker. Precis det jag menade när jag sa så. Jo, ja, vi så Mikael det. Förstår helt. Ja, Göran, vad är dina fröfavoriter? Jag vill säga först att jag tycker folk skulle ha mer äng. Alltså, därför att det är den typ av fröer som naturen själv fixar. Du behöver inte göra ett förbannade dugg, utan du fixar en äng och sen så sår de sig själva. Och det här är bra, därför att jag vet av erfarenhet när man uthåller företag och trädgård att 90% av alla trädgårdsinnehavare är stressade av sina trädgårdar. Hela tiden, oavbrutet. Så att, satsa, ta bort en del av gräsmattan, satsa på äng, låt naturen sköta väldigt mycket av det där. Det är en bra faktiskt. Bra så att man hjälper till beståndet av småkryp och fjärilar och bin. Och hela biologiska mångfalden gynnas. Ja, så att, engelsk dag första augusti. Du pratade om brännässlor, att det var din favorit. Ja, det är en av mina. För jag har ju så här fin brännässlehäck, en orm som ringlar genom trädgården. Gör du soppa? Ja, faktiskt. Det är, det är gott. Jag borde göra det ofta, men det är gott. Kan vi inte titta på bilder från din trädgård? Ja, gör ett försök. Så kan du berätta lite grann så vi får bilder till det du berättar. Ska vi se här om vi... Ja, det är en av ingångarna till min trädgård. Det är liksom förgården där liksom. Då ser man en av ingångarna. Alltså, det är liksom, och där ligger huvudpersonen där. Det är ju stenbänken som jag med stor möda har släpat upp. Den syns skymta där. Sen är det lite guldris... i bakgrunden ja. Det är kvanne. Är det ja, kvanne. Ja. Jag har mycket röd och vit kvanne. Och det där är ju en av mina favoriter, kungsljus. Det är ett ogräs tycker många, men jag älskar kungsljus. Fåglarna sprider dem. De behöver inte heller göra någonting där. Hur hög blir den där? Den där blir över en och en halv meter. Alltså, ja, det ligger på marken och plåtar. Ja, nej, jag har på en kulle där som jag hör. Här har vi en dahlia som står där som en primadonna. Arabian Night tror jag den heter. Och det är min favorit. Ja, visst är den fin? Ja, sen i bakgrunden ser du väl... Jag tror det är Linnétagete som skymtar i botten där. Och sen ser du någon stockros. Jag kan inte se riktigt själv. Men jag måste fråga. Alltså, Victoria, att du är intresserad av det här kan man förstå. Jag blev lite överraskad över Görans och Mikaels intresse. Och vi pratade lite grann om att det här är ett intresse som normalt sett ökar med åldern. Mm. Vad beror det på? Ja, det finns många förklaringar. Du har ju en där som kommer... Vilken är Mikaels förklaring? Det tar jag. Nej, det var någon god vänta med som sa att det har lite med alltså det, medelåldern ungefär. Men där potensen går ut där på trädgårdsintresset innan. Så att det är som... Men jag, mitt trädgårdsintresse... Ja, precis. Det är en annan typ av pollinering. Men mitt trädgårdsintresse började redan när jag var 4, tror jag. Jag och min morfar höll på och mitt trädgård och växthus och... odlade majs och tomater och sådär. Så att jag har alltid älskat trädgård. Men det är klart att när man blir äldre man får med lite mer tid och man kanske har en egen trädgård och sånt där. Det hade man inte när man var yngre. Men är det inte också det att man med åldern blir ändå lite mer tankfull på något sätt? Trädgård är ju mycket om tålamod. Alltså man kan inte, man planterar någonting och det kommer inte nästa dag utan det tar ju ett tag. Man får ju, och den tålamodet har man inte när man är 22. Hur långt det tar för en melon till exempel? Oh. Ja... alltså det är inte, man gör ju inte det för någon ekonomisk vinningsskull. Det är ju betydligt billigare att köpa melon. Men det är en otrolig tillfredsställelse att odla sina egna grönsaker. Det är ju mer det smakar bättre. Det är en otrolig härlig känsla. Men jag tror att den här melonen som jag fick för det blev en. Men den blev å andra sidan ganska så stor. Men den vattenmelonen sådde jag på frö kanske i mitten av februari. Och jag har bild på melonen. Har du? Ja, det har jag kanske. Ja, titta. Två miljoner, två miljoner. Jag förstår man varför du ägnade all denna tid. Ja, men förstår ni vilken stolthet det är? Ja, men det är klart. Det måste vara världens godaste melon. Där alltså, är den. Jag är så avundsjuk så jag har ont i magen när jag ser det här. Men avundsjuk är en bra drivkraft. Ja, faktiskt. Men tänk att Victoria, du är så avundsjuk. Du borde väl kunna få fram meloner i partiet. Nej, men jag har ju inget växthus. Man får stödja. De väger så mycket så att själva plantan kan inte... hålla upp den där, men de kräver ju mycket, mycket vatten och mycket näring och så måste man hjälpa till i ett växthus som vi pratar om, pollinera dem med små penslar. Eller de där växterna känns som invasion från världsrymden, det är ju liksom med pumpor. Alltså. Och den där filmen är bra, den där med frö. Visst är det bra? Ja, det inspirerar mig i mitt trädgårdsarbete kan jag säga. Vad har du med dig för frö då?
Jag har med mig köksväxter. Jag är ju nybörjare på det här med köksväxter. Vill man ju egentligen inte erkänna som trädgårdsmästare. Så att jag tänkte att jag skulle pumpa Mikael på information här nu. Pumpa Mikael. Jag har ju en helt ny privat trädgård. Och då har min sambo byggt stora odlingslådor. Så nu ska jag odla min egna grönsaker och potatis. Så jag har tänkt med grönkål och bönor. Det är bra. Och sen så hade jag rucola. Får jag ta dem så kan jag visa upp lite grann. Jag kan ta de andra också. Svarta bönor, men då läste jag på att de blir ju gröna när man kokar dem. Ja. Du måste ha så här gula med. Gula, ja, men de vaxbönor. Jättegott. Så det har jag också tänkt. Men det finns ju roliga såna här, annan färg på tomater och morötter. Det finns mycket. Är inte det kul? Det har jag i växthuset också. Har du det? Bra. Det är lite randiga och svarta. Och... Jag har hört kockar beskriva skillnaden mellan att gå och köpa en tomat och faktiskt äta sin egen odlade. Nu ska du från andra sidan, från odlarens sida, få förklara. Vad är skillnaden? Men det är ju den här nästan, alltså det är en sensualism, det är en glädje, det är en lite stolthet. Man är ju otroligt stolt över att sitta med sin egen korg framför sig eller sådär. Och så smakar det bättre. Så det är på många olika sätt. Och sen är det ju livet självt, alltså den här känslan att sätta små frön hemma i fönsterlådan, det ger ju en enorm tillfredsställelse att se att man är del av någonting. Men jag tänker också lite grann på hälsan, att man har kontroll på det man stoppar i munnen. Att man vet, det är inga gifter i det här. Och inga häst. Nej, det är inget hästkött i tomaterna. Ja, man får följa det från början till slut. Alltså, jag minns första gången jag planterade de första äppelträden jag planterade. Då var det ett äppelträd som kom från mina hemtrakter. Säfteholmsäpplet, härligt. Tål där uppe, växt som 5-6. Och de första kartorna som kom där. Liksom, jag gick ut där mitt i natten praktiskt för att titta på de där första kartorna. Liksom, som man egentligen ska ta bort då tydligen. Men det var inte det för ont. Ja, det gick ju inte. Men så kom det en slagregn där som tog bort dem och jag bara stod och grät. Eller också hemtrakter, då får du hemtrakten i det nya. Ja, det är faktiskt. Men jag gör samma sak. Jag går in i mitt växthus varenda morgon innan jag nästan har vaknat, så går jag in nästan på rutin, skakar lite på tomaterna så att de ska pollinera sig och alltså, kolla lite skott, och det är en otrolig härlig känsla att följa livet. Men nu har ju ni har ju era trädgårdar och er erfarenhet. För en sån som jag då, som inte alls har odlat förut och som kanske inte har några stora trädgårdar eller balkonglådor att tillgå. Något tips? Vad ska jag odla? Vad skulle du säga? Alltså jag tycker du ska ta, om du har någon plätt, alltså något som är säkert kort, det är sånt som rosenskära. Det blir fylligt, det fyller upp mycket och den blommar långt in i oktober. Och finns inte blommor. Ja, finns alltså, och det går alltid bra. Rosenskära? Är det det som vi ser på bilden? Ja, det är rosenskära. Den är inte så dum. Nej, men då säger jag tagetes. Jag tycker att det är liksom en liten bortglömd. Mm. Det är lite som en tantblomma, men den har väldigt många fina egenskaper. Dels, den kan man äta och blanda i sallad. Så man kan ju så den i grönsakslandet. Då blir det vackert. Sen så kan den också påverka, så den fungerar som biologisk bekämpning. Så att har man problem med nematoder på potatis eller rostrött jord, då ska man plantera en sån här. Mikael får ge ett tips ett också innan vi avrundar. Dahlior. Dahlior. Bra. Sexiga. Svarta dahlior. Stora. Jag gillar det. Svulstiga. Tack så jättemycket. Ska man så frön så...